Och sen har jag också topp 5 utgifter. Det tycker jag är ett positivt sätt att se på det hela. Hallå? Mamma? Kan du höra mig? Mamma, du måste komma närmare mikrofonen. Jag hörde inte. Jonathan, de där är inte ikopplade. Oh, då väl. Förväl. Ja. Men jag tror att mamma hade blivit dement eller någonting. Hur är det? Läget? Det där är ju en ganska privat fråga. Ja. Och dessutom så vet jag inte. Ska du kolla i bokhuvud då? Det är nästan bäst. Ja, för vet du, där har de löst så att du har väldigt lätt koll hur läget är. Mm. För det som är grönt, det är bra. Mm. Och det som är gult. Det är fult, va? Ja, det är fult. Det blir så dåligt då. För det är fult. Det är dåligt, vad ful. Hur ser det ut då på din skärm? Det ser jättebra ut. Här kan jag liksom kolla hur det har gått för mitt företag under tid. Fast här i mitten är det jättegrönt. Ja, där har jag har dragit in 247 000. Ja, vad har du för utgifter då? Utgifter bara på 72. Oj. Det är resultat på plus 175 000 kronor. Jag skulle säga att du mår bra. Ja, jag mår toppen. Men sen, nu är vi ju i januari. Aj, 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 aj. Och då är jag ju inga inkomster och minus. Aj, men tänk inte, lev inte i nuet brukar jag säga. Nej. Lev i dåtiden. Usch, det fick ont i magen. Ens topp 5 bästa kunder. Mm. Det låter som en Anders Månsked. Mm. Och då kan man bara se där, eller hur? Vilka är dina topp 5 bästa kunder? Det är sorgligt att det finns bara topp 3, för jag har bara 3. Och sen har jag också topp 5 utgifter. Det tycker jag är ett positivt sätt att se på det hela. Vad är dina topp 5 utgifter? Ska vi göra en Anders Månsket för det då? Ska vi göra topp 5 utgifter på plakett? Glass. Det är min bästa utgift. Gud vad bra ankan det. Men Måns kan man inte göra. Han säger så här. Ja, vad är det till tjänsteman? Okej. Lagstadgad sociala avgifter, vet du vad han talar? Det där har vi det då alltså. Så att på frågan, hur är läget? Ja, det är inte så jävla dumt va? Nej. Nej. Det var bra för en månad sedan.